Jag heter Märta, jag är 20 år gammal, jag bor för tillfället i Uppsala och där studerar jag till personalvetare. Jag började cosplaya 2012. Jag såg cosplayare, jag tyckte de var otroligt vackra och fina och jag tyckte det var jättekul att de fick chansen att göra dräkter som man aldrig annars skulle se i verkligheten och som dessutom ibland gick emot tyngdkraftens lagar och jag kände att det där skulle jag också vilja testa. Och sen var det kört. När jag väljer en karaktär som jag vill cosplaya så utgår jag nästan alltid från designen på karaktären och nivån av utmaning den kommer ge mig. Så jag tycker oftast att det är roligast att välja en karaktär där jag verkligen får testa på nya saker och utvecklas. Och sen vart den karaktären kommer ifrån spelar inte lika stor roll. Jag tror faktiskt att min favoritkaraktär ändå måste vara den absolut första cosplayen jag gjorde. Det var den karaktären som störde upp mest känslor hos mig för att det var någonting helt nytt. Och det är från ett så otroligt vackert spel. Och det var alltså Velvet från Odin Sphere som jag gjorde då. Ett japanskt spel som har otroligt vacker design och en jättefin background story. För mig så betyder nog cosplay helt enkelt lycka. För mig så är det verkligen underbart att sitta och arbeta med cosplay och sy och bygga och banka på alla de där delarna av dräkten som man lägger ner så mycket kärlek i. Men annars så ser jag det mest som ett stort fint community där alla delar med sig av sina erfarenheter och lär av varandra. Jag skulle säga att praktiskt taget alla mina vänner som jag har nu har jag på något sätt mött genom cosplay eller genom konvent. Därför att man har så mycket gemensamt med de här personerna så de hänger kvar väldigt, väldigt länge. Så, någonting som vi brukar göra, jag och mina vänner, när vi cosplayar är att vi filmar våra cosplays från den absolut fulaste vinkeln som vi kan finna. Och vi gör det i form av att härma Monty Pythons Silly Walk. Och det här är minnen som vi har kvar för livet. Och det är så otroligt roligt att titta på vackra tjejer och killar som försöker vara så fulla som möjligt. Sekunderna innan jag kommer kliva på scenen kommer jag nog känna mig väldigt nervös. Och speciellt nervös över att jag eventuellt kommer falla pladask på näsan och göra bort mig inför många, många människor. Men då får jag se det som en liten härlig underhållning för de som sitter vid TV just då.